Det är närmare 40 grader varmt och blåsigt i stora delar av den australiska delstaten New South Wales. Och brand- och räddningsledningen varnar nu för att det ser ut att bli värre de närmsta dagarna och veckorna. As indicated, the weather conditions continue to deteriorate and develop in accordance with today's forecast. Right now we continue to have 55 fires. We've now got 3 burning at the emergency warning alert level. Det talas om de värsta bränderna på 10 år i Australien. Hittills har 3 omkommit och tusentals fått lämna sina hem, och många i områden som hotas tar det säkra för det osäkra. They didn't ask us to get out, but we figured it was coming. And today is going to be catastrophic, as everybody has said a million times. So we just thought the better of it and moved on.